Välkommen till Marcus trolleri-timme. Vi har alla problem med invandrare, men jag älskar faktiskt invandrare. Så idag vill jag vara en invandrare. Kolla nu när jag trollar. Nu är jag invandrare. Jag kommer till Sverige. Hej och välkommen till Marcus trolleri-timme. Invandrarna har det jättesvårt i Sverige när det gäller pengar och sånt där. Och speciellt mobiler och annat föremål. Så nu ska jag visa dig hur jag hjälper mina vänner för att skaffa sig teknologi. Kolla nu, min magiska hatt, den är tom. Mycket tom. Jag har en mobil. Kolla nu stoppar jag in den här. Och simsalabim. Telefoner till alla mina vänner. Varsågod hela invandrarfolket. Hej! Nu ska en vän till mig trolla. Men först måste jag ju faktiskt trolla hit honom. Hej! I Kina vi har alldeles för mycket billiga saker. Så nu, jag ska trolla bort lite för att jämna ut. Åh! Åh! Vad ska jag göra med den här nu, va? Borde trolla bort den nu. En sak mindre i Kina nu. Vi kan producera mycket mer än för oljan. Dusch, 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 duscha, duscha.